Så då sitter här bak, hon är bakåtvänd så hon ser ingenting. Men jag ser hennes bilstol i alla fall. Ser din hand. Hej Isa! Denna veckan så är vi ju i vecka 36. Och vi är på väg hem till en kompis. Och sen lite senare så tänkte vi att vi skulle bjuda på en house tour. Sen behöver vi ju faktiskt packa den här BB-väskan också. Den är ju högaktuell nu. Ja. Det är 4 veckor kvar nu. Jag har förverkar lite då och då. Inte varje kväll, men ibland flera kvällar i rad. Vi tror ju nästan att bebisen ska ut ibland. Ja. Ja. Och känns som att den är på utsidan. Eller hur? Det känns ju som att de försöker ta sig ut via typ något snitt av något slag. Ett eget snitt. Trycka sig ut. Genom naveln. Det ser nästan som att vi har kommit till ett hotell här ju. Ja. Kolla här. Wow. Det är bättre än hotellfrukost nu för tiden. Ja, eller hur? Titta. Pannkakissa. Det är party där uppe. Mm, massa smoothies. Och så fick vi bubbel här i handen när vi kom. Skål. Skål. På dig. På mig. Hej bubben. Lugn. Ja. Ja. Du, det är gosigt där, Viktor. Mm. Knorrar. Älskling, du verkar vara en riktig hundmänniska. Det går så alltid med alla hundar. Sen när vi blir gamla och inte har massa barn att ta hand om, då kan vi inte ta hand om en hund. Ja. Det är precis som när man har barnbarn så liksom, ja, det går jättebra liksom med det gosiga, men sen allt det andra kan någon annan få göra. Exakt. Hej killar, har ni det bra? Ja, fast det regnar. Är det härligt att bada då? Ja, det är ganska varmt. Är det skönt? Jag kan titta under vattnet. Kan du det? Det kan min pappa också. Oj. Wow, vad duktig du är, Maxa. Jag kan blunda. Och veta vad jag är. Jaha. Jag är under vattnet. Coolt. Kammar du hennes hår? Ja. Ligger hon och solar? Ja. Eller är hon hos frisören? Nej. Inte hos frisören? Nej. Nej, det är bara kamma hennes hår. Mm. Har du många babysar du leker med här? 5? Ja. Mm. Mm, spännande. Mina strumpor håller på att glida av här. Jag kan, mamma. Ja, det är så jobbigt när det blir så där. Mamma kan ju inte fixa det själv. Kan du dra i mammas strumpa? Oh, vad det killas. Så ja, tack. Tack Isa. Vad är det ni bygger för något då? Tennis. Aha. Titta. Hallå, Maximilian. Jag fann på. Mm, mums. Supergod pizza. Det är riktigt fin pizza. Jag har inte riktigt in med det här så. Nej. Va? Det behöver du inte göra, du är så duktig så. Ja. Han är det bra? Ja, det har vi. Och kolla, vi fibbar dig där du fibbar oss. Hela du fibbar. Nu är vi längre på så. Ja. Oj, är det till och med? Ja. Det var bäst. Ja. Mamma kan bära dig. Ja, lite. När hon vill. Lite. Nu är vi hemma igen och eftersom det är många som har frågat oss om en house tour så tänkte vi att vi skulle visa house tour. Husvisning. Så ska vi visa runt lite här i vårt hem, tänkte vi. Mm. Ja. Så välkomna in. Här har vi vårt kök. Ja. Mm. Ja, gillar du vårt kök? Ja. Så är det lite mysigt. Vi bor i ett radhus på 3 våningar. Så det här är mellanplan. Här är vårt vardagsrum. Med en liten Lukas. Lika. Och här har vi en altan. Går ut här, så.
med diverse cyklar och grillar och grejer. Ja. Och leksaker. Ja. Slappa del här. Och så en liten trädgård. Med... Det är ju skönt att det inte regnar just nu. Ja. När vi skulle gå ut här och filma. Ja. Mm. Vi har en liten trädgård här med studsmatta, ruskana och lite sandlåda och så äppleträd och plommonträd och lite jordgubbsland där borta. Mm. Ungefär det. Ja. Ja, då går vi vidare. Ska vi gå till ditt rum först? Ja. Ja, vi går ut till Isadoras rum först då. Mm. Här är det. Ska du visa då? Där. Här? Grodan. Det är sängbord, hennes teckningar. Och här brukar du mata dina dockor. Ja. Här lagar du maten till dina dockor. Ja. Oj, då ska inte lägga där. Nej. Ska vi visa Lukas rum då? Ja. Här har vi Lukas rum. Ska du visa ditt rymdrum? Nu har vi haft en helt egen vlogg. Ja, det var det. Rymdrummet. Yes. Här är Lukas coola rum. Han ser lilla krypin här uppe. Ja. Och så en liten hörna här under sängen. Och så har vi master bedroom här då. Ja, just det. Ja. Where the magic happens. Ja. Det här är magic. Här är vårt sovrum. Här sover vi. Här sover Victor, här sover jag. Och här är bovisarna. Här ska bebisen sova. Ja. Och så har vi en liten toalett här uppe. Man kan gå på toa om man blir lite snällig. På natten. Så ser det ut här. Och så går vi ner till... källarplan då. Mm, där vi har, vad kan man säga, master bathroom. Ja, precis. Det går så snabbt nu när du har fått intens. Ja. Så det är knappt som man märker att du är gravid längre. Hinner inte med. Och så en dammsugare. Och här har vi ett gästrum. Med... en stor utdragbar säng. Här kan man sova. Ja. Nej, man kan sova. Och förvaring. Ja, massa förvaring. Vagn. Det här kanske blir ett litet tv-rum sen Victor köpte en ny tv. Ja, Victor har köpt en ny tv. Tror du att du delar ekonomin? Jag har valt en tv och du har betalt halva. Det här bajsar man sig. Ja. Vad gör man där inne då, Lisa? Här sitter man och tvättar kläder. Just det. Och man tvättar kläder. Ja. Och tvättar kläder. Hoppsan. Slänger pappret på tvättar. Här är tvättstugan. Ja. Här tvättar vi. Ja, du filmar badkaret. Jag filmar bara det du visar. Så. Ja, badkaret då. Här badar man. Och hur kör man här? Och här ska man duscha. Här vill duscha. Det var allt. Hej igen allihopa. Nu är det en ny dag. Så det är därför jag har andra kläder på mig. Vi ska alldeles strax gå ut och äta på restaurang. Så att jag har fixat ordning med lite här. Men först så tänkte jag att jag skulle packa BB-väskan. Och visa vad vi kommer ha med oss. Vi börjar med necessären. För det här tycker jag nästan är en av de viktigaste sakerna. I necessären så har jag packat babypuder som jag använder som torrschampo. För att jag hatar att flötigt hår. Tofsar. Tre olika. En deodorant. Purulan, suverän att ha på läpparna om man har torra läppar. Och sen har jag packat nässpray. Och så en duschtvål. Den här har jag valt ut med omsorg för att den första duschen efter förlossningen... är typ den bästa duschen i hela livet. Jag har fyllt på två stycken sådana här småflaskor med mitt favoritschampo och mitt favoritbalsam. Novalucol. En liten nagelfil till bebisens naglar. Det här är faktiskt ganska så viktigt för att bebisens naglar är ihopväxta med fingrarna. Så att man ska inte klippa bebisnaglar eller nyföddsnaglar utan man ska fila på dem. Sen har jag packat ner babyolja. Libros
babyolja. Anledningen till att jag packar babyolja är dels för att jag vill inte torka bebisrumpa med våtservetter, utan jag använder torra tvättlappar här. Och vatten. Det anser jag är det skonsammaste för bebisrumpor. Men även till mig själv. För att om man blir sydd där nere och så vill man ju vara säker på att man blir helt ren när man har varit och gjort nummer två. Så att man inte får någon infektion eller så. Sen har jag packat andningsinlägg från Libro såklart. 4 stycken tog jag. Jag tror inte att jag kommer behöva så många för att vi satsar på tidig hemgång. Och jag tror inte att mjölken kommer komma igång, så jag kommer använda de här bara till råmjölken. Det var allt från necessären. Mjukiskläder till mig. Men jag tror faktiskt inte att jag kommer använda dem eftersom bebis kommer i augusti. Så i samma fall så kommer jag använda en klänning istället. Andnings-BH. 2 stycken andningsbar. 2 stycken kit med bebiskläder. 3 stycken mössor till bebisen. Jag tycker att den här är så fin. Packa ner en hjälmmössa från Libro. Eftersom de här små kan lätt åka av. Mjuka bebisfiltar. Och sen har vi en liten bunt med kläder till Viktor här. Det är bra att ha ett ombyte, speciellt eftersom han har tänkt att ta emot bebisen. Så jag vet inte hur sörlig han blir. Vetekudde. Snacks. Naturgodis. Några proteinbars till Viktor. En energidryck till Viktor. Förmodligen viktigast av allt, en högtalare. Musik frigör massa bra hormoner som påverkar förlossningen på ett positivt sätt och kan smärtlindra. Så därför så har jag musik med. Blöjor får man på BB i Göteborg. Jag vet inte hur det funkar i andra städer, så då kan det vara bra att safe och packa ett paket blöjor. Vattenflaska. En hårborste i duschen och en hårborste efteråt. AirPods och iPad, ifall vi blir tvungna att stanna på BB. En videokamera, GoPro och den här kameran. Det var allt. I BB-väskan. Babyskyddet kommer stå i bilen. Så att det kommer vi inte behöva släpa på. Nu till det onödiga då. En del säger att de tycker att toalettpapper är onödigt. Det tycker inte jag. I alla fall inte ifall man är förstföderska. För att då kanske man spricker lite mer. Eller har lite mer ont. Det hade i alla fall jag. Nu tycker inte jag att det känns lika nödvändigt för mig då som omföderska. Nummer 2. Smink. Skit i det. Det är ingen idé. Du kommer inte bry dig om sminket under förlossningen. Du kommer inte bry dig om sminket efteråt, för då vill du bara vara med din lilla bebis. 3. För mycket kläder till mamma, pappa och bebis. Det behövs inte så mycket kläder att vara på förlossningen. Det behövs inte så mycket kläder för partnern heller. Man kör mest med hud mot hud, så bebis behöver inte heller några kläder. Hej älskling! Nummer 4. Blöjor, binder, trosor. Det kan man också skippa egentligen. För att på förlossningen så får man nättrosor som passar perfekt för de här enorma blöjorna och binderna som man får för avslaget efteråt. Jag kommer troligtvis åka hem i en sån nättrosa med en sån jätteblöja eller en jättebinda. Thank you magic. Jag älskar dig. Så, nu är vi hemma igen och jag glömde ju säga det förut, men jag har använt mig av Libros BB-packlista som man hittar i Libros app. Och jag säger inte detta bara för ett samarbete, men den här listan var faktiskt väldigt, väldigt, väldigt bra. Det är inte för mycket och det är inte något onödigt, utan det är verkligen det som man behöver. Så att jag tycker ni ska ta en kik på den. Dessutom så står det allting man behöver ha hemma när bebisen väl har kommit. Och det står allt från till skötbord till barnvagn och så vidare. Det var en väldigt bra checklista. Jag tyckte det kändes väldigt skönt att checka av i listan här. Det gjorde mig säker på att jag har allting som jag behöver ha när bebisen väl kommer. Tack så jättemycket för att ni har tittat och vi ses igen nästa vecka. Hejdå!